Det finns ett förslag inom oss regeringen om att ta bort all märkning och innehållsförteckning på snusdosan. Och det här betyder att vi framöver inte kommer veta vad som ligger i våra snusdoser. Ska vi ta en snus ändå eller? Ja. Har du snus eller? Ja, visst. Tack. Har du snus eller? Absolut. Hör. Nej, det är lugnt. Har du snus eller? Absolut. Filip, har du snus eller? Tack. Det är lugnt. Har du snus eller? Absolut. Patrik, har du så snus eller? Absolut. Fille, har du snus eller? Absolut. Tack. Du har en snus eller? Absolut. Tack. Fille, har du snus eller? Slut. Tack. Du har en snus eller? Ja, kul. Tack. Du, Patrik, har du en snus eller? Ja, absolut. Tack. Du har en snus eller? Ja, absolut. Tack. Filip, har du en snus eller? Tack. Du, Patrik, har du en snus eller? Ja, nej. Tack. Det är lugnt. Ja, så där sjukan alltså blir i framtiden om vi inte får veta vad som finns i snusdosan. Så om du vill vara med och stoppa det här förslaget, gå in på släppdosan.se och skriv ett vykort till regeringen och säg vad du tycker. Och glöm inte att dela den här videon till andra snusare och folk som kanske inte tycker om det här förslaget. Okej. Hej då, ha det bra, youtubers! Hej då! Ha det så kul!